första avdelning, strykna här nummer 1, 5 och 6, då har vi klart för start. Klart. Ett. Två. Kör. Startgalopp för favoriten i loppet 11 MGB Neo. Så galopperar också 3 Image Rapida snabb ut i ledningen, 2 Ninjas Boy. Följde ut om nummer 8, Daydream Lamarck, galopp för 4 horsepower. Kommer här in i den första svängen, så galopperar också nummer 8, Daydream Lamarck. Ledningen 2, Ninjas Boy, följd av 9 Tvingens Queen. Sedan följer som tredje 7 Nidas Aftonstjärna. Framlar invändigt sedan 10 Kylin Kale. Upp till 500 meter kommer ledande 2 Ninjas Boy på kilometertiden 1.20,5. Nummer 7 Nidas Aftonstjärna som tar plats först i andra spår ställt sig sedan som tvåa i andra spår. Då nummer 8 Daydream Lamarck gjort 1500 meter ifrån mål. Så han sluter strax till kön också. 3 Image Rapida luckan ner till 4 horsepower. Så det är ny galopp i andra utvändigt för nummer 8 Daydream Lamarck. Ledning för 2 Ninjas Boy som har 7 Nidas Aftonstjärna på utsidan i andra spår som tvåa. Nummer 10 Kylin Kale kommer till kilometertiden för 1000 meter här då. Kommer dit där på 1.20 blankt. I ryggen följer 9 Tvingens Queen. Det är nummer 7 Nidas Aftonstjärna som uppvaktar nummer 2 Ninjas Boy. Här när vi har varvet kvar till mål. Sedan följer 3 Image Rapida som femte. Så återkommer igen som sjätte sedan nummer 8 Daydream Lamarck. Ut på den sista bortre långsidan 2 Ninjas Boy, huvudet för utvändiga 7 Nidas Aftonstjärna som finns på utsidan. Och nu ett litet övertag här nummer 7 Nidas Aftonstjärna på 2 Ninjas Boy som tar över. Sedan följer luckan nu för 9 Tvingens Queen som är framme som tredje just nu. Från kön händer speciellt mycket. Det är nummer 3 Mitch Rapida som provar ett angrepp. Men det är fortsatt en klar ledning för 7 Nidas Aftonstjärna här inför slutsvängen. Nummer 7 Nidas Aftonstjärna har en klar ledning före nummer 9 Tvingens Queen. Sedan följer där som tredje nummer 3 Image Rapida här inför upploppet, så är det en klar ledning för 7 Nidas Aftonstjärna jagad av nummer 9 Tvingens Queen. I tredje spår kommer 3 Image Rapida, men när vi är inne på upploppet så är det 7 Nidas Aftonstjärna och Stefan Söderqvist som leder. 7 Nidas Aftonstjärna har greppet när Image Rapida dyker upp ut i tredje spår. Kommer kanske lite närmare, han hade 100 meter kvar. Nidas Aftonstjärna knappt före 3 Image Rapida som kommer närmare. 3 Image Rapida på väg upp utvändigt, men det är nummer 7 Nidas Aftonstjärna.
Resultatet lopp 7 V3s första avdelning. Här segrar nummer 7 Nidas Aftonstjärna och Stefan Söderqvist på tiden 18,6. På andra plats nummer 3 Image Rapida, Hans Krebas och trea nummer 9 Tvingens Queen Dan Ottosson. Ordningsföljde mål 7-3-9. Nidas Aftonstjärna är uppförd av Ramon och Bo Nilsson. Bo Nilsson i Kyrkulpåräger och tränar Nidas Aftonstjärna i sulken. Stefan Söderqvist och hälsar vi Stefan hjärtligt, hjärtligt välkommen in till vinnarseken tillsammans med nummer 7 Nidas Aftonstjärna. Vi får en andrahandsfavorit i den första avdelningen på V3. Niras Aftonstjärna körd av Stefan Söderqvist. Gratulerar. Tack så mycket. Vad fick du veta om hästen på förhand? Ja, jag fick lite information ur hur hon kunde vara, beteendet och så där. Och, ja, utifrån det så fick vi göra det bästa av det. Vad säger vi om starten? Ja, hon öppnade ju rätt bra, fast hon var inte helt stabil så jag kunde liksom inte ladda väg riktigt. Och det var väl inte tanken heller, utan tränaren ville att vi skulle ta en lugn start. Och sen, vad kände du? Ni tog över ledningen där på långsidan. Ja, det kändes bra styrkemässigt. Aktionen var väl kanske inte så där helt hundra, men styrkemässigt så kändes det bra. Och var det lätt sista biten eller hann du bli lite orolig? Lite orolig blev jag när jag såg att det kom häst lite snett bakom mig, men det var ju säkert ändå innan det var klart. Grattis. Tack. Tränare Bo, kom här. Gratulerar. Tack så mycket. Hur känns det här? Ja, det känns jätteskönt. Vad är det för story bakom hästen fött upp också? Ja, det är ju min dotter som föder upp dem. De har ju sitt stallnamn Nira. Och den har haft lite otur och skadat sig. Så att jag har faktiskt väntat i 4 år totalt för att den fick först en skada. Så var hon borta i 2 år. Sen fick den en gång till precis när hon skulle börja köra igen. Så det har varit en lång väg hit? Ja, och det är, att jag har ju alltid trott på henne, det är det som är det bästa. Vad tyckte du om intrycket idag? Ja, hon går framåt hela tiden. Jag tror att hon kommer bli en bra häst. Grattis. Ja, tack så mycket. Då ska vi ta och hylla vinnaren i lopp 7. Upploppet ner kommer Stefan Söderqvist bakom 7 Niras Aftonstjärna. Resultat lopp 7 här segrar nummer 7 Niras Aftonstjärna. På tiden 18,6. På andra plats nummer 3 Image Rapida och 3 nummer 9 Tvingens Queen. Vinnoddset på Nidas Aftonstjärna 2,76. Platsen 1,37, 2,82 och 2,18.